Så den här utställningen är ju en del av ett projekt som är ju internationellt projekt som heter Inside Out. Och den tanken är ju att aktivister ska ju stå för vad de vill göra och hur de ska förändra staden. Och här vill vi förändra staden med stadsodling. Och vi har ju olika sätt att göra det för att vi har olika ursprung. Och då är det väldigt olika typer av grönsaker till exempel. Så man får lära sig från folk som vet olika grejer. Och sist, den sista mångfald, det är ju att vi har olika typer av odling. Det är några som har kollektivodlingar där man inte äger någonting, men man planerar tillsammans, körda tillsammans och allt. Sen har man lite guerrilla gardening och då planterar man för någon annan än sig själv kanske. Och det kan vara också lite koloniträdgårdar där man är sin egen trädgård fast man har ett föreningsliv. Och ja, men sist det är kanske den är det sista steget. Det är odlingar i gemensamma innergårdar eller dagis till exempel. Då är det en utbildningssyfte som är ju helt annat. Man odlar inte bara för odlingsskol, man odlar för att lära folk om någonting. Så den här utställningen är väldigt, om man tänker så, det är ju individer men det är ju också tidslöst. Att vem som helst kan förändra staden och det kan ni göra precis som vi har gjort. Och, men välkomna, bara googla på stadsodling och fråga vart ni vill gå runt omkring.